För nästa del av The Epic Adventurer. Jag får slå honom. Kör. Broken Apple med Seb Oliver då, va? Vad hände? Jävla kanon to the... Han laggade mig, han laggade. Rakt alltså. Amen. Oj, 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 headshot. Boom, headshot! Run! Oh, ja! Horse. Run for your horse. What else? Nej, what else, motherfucker? Oh, granat. Det var ett jävla psycho här bakom. Så jävla bra. Den siktar av. Vilken? Den här pistolen jag använder. Oj, den kunde du köpt. Ja. Jag tar den andra här annars. Yes, han låter som ett jävla peddo din gubbe tycker. Ja, men han är ett peddo. Det är jag som styr honom. Det är liksom Olm. Alltså, vissa är det själv. Ja, ja. Det är jag som brukar lägga på Olm. Och nu kommer någon typ ta det seriöst och polisanmäla mig. Och så är det ju under sig hamn, lite bondaställ man tar det som finns. Inga problem. Nej, det tycker jag att man gör i Göteborg också. Det är därför jag är så kär i dig. Nu gick det över gränsen tycker jag, va? Gick det över gränsen? Nej, men det är sant. Jag vill ha en liten sausage i... Ja. Kärthålet. Okej, nu kommer mongos. Brat mongos. Åk några brats. Jag vill byta vapen. Det är för många. Jag vet inte, låt dem slåss där borta. Jävlar vilken frame drop det blev helt plötsligt. I don't care. I love it. Oh shit. Jävlar, vad fan hände? Jävlar, jag med. Fan, någon hade typ en magnum eller någonting. Åh jävlar. Kul att se vad fan du flyttar bort mig i det. Hur är det som skyller på mig? Det är någon... Ja, det där. Det är någon där uppe som är på. Jag tog honom. Ja, men då kan du... Ja, du, hjälp mig för helvete. Men du! Jag revivar dig, Fes Kul. Nej, det gjorde du inte alls. Kom då. Ja, jag tar dig bak. Jag har en chilla. Tänk att du sker ner. Jello! Det är en bollymog till här. BRB, jag ska in på toa snabbt. Oh my god. Förlåt! Alltså vi kan inte hålla... Du kan inte komma på sånt när vi ska spela in liksom. Du får inte... Nej, du får fan ta och vänta. Jaha, toan är precis här liksom. Här är den. Oh my... What the fuck? Uh-oh. Jag kommer dö igen! Nej! Nej! Du får inte dö, älskling! Okej, nej, men vad fan, säg inte att jag... Är vi båda nere nu? Vad? Nej! Alltså nej, är den här borta? Orkat. Nej. Oj, jag överlevde. Jag är bättre än dig. Typ 0,00% liv kvar eller? Ja, typ. Så kommer en jävla mongo också. Mungo. Bollymugg. Jag vill ha lite skott till mitt. Ja, jag hade ju det. Lite fireworks nu. If you like a firework. Alltså Katy Perry fanns snyggen. Ja, jag gillar Katy Perry. Alltså jag tycker inte om hennes musik med hennes... Katy Perry är rätt så bra tycker jag. Nah, oj. Men du vet hur jag är, jag lyssnar på allting.
Fast jag har inte riktigt fallit full i den. Jag föll inte riktigt för Justin Bieber. Nej, det är nog bra det. Jo, Oliver, rep ett band. Ja. Rep ett band nu. Något som du tycker om. Jag gillar kissar på dumpan också, men... Tycker du om kiss? Ja. Nej. Vad fan säger du? Bajs är gott, kiss är äckligt. Alltså, du är seriöst. Herregud. Vad är det? Varför ligger jag ner? Ja, men jag kan skjut någon då. Vart är de då? Men de är till höger om det. Han kommer slå ihjäl mig, han kommer slå bort mig. Nej! Jag ser ingen. Skjut till höger, där det. Skjut honom. Ja, oh, det fick han. Jag såg ingenting. Det var typ osynligt för mig, typ någon jävla skjut. Oh, ett liv kvar. Det var som att åka berg- och dalbana. Nej! Jävligt kul att höra dig skrika sådär. Nej! Alltså jag ser dig slåss mot ingenting. Nej, de är efter mig! Vad är alltså, det för någonting? Jag hör dem. Det är bullymål. De är osynliga för mig, jag ser inte... Oj jävlar, jag tror att jag sprängde lite i onödan. Oj. Oj, skippa. Alltså vad fan, de är osynliga för mig ju. Seriöst. Så kommer en rack. Så kommer en rack och dör mig. Alltså det här... Det här är fan inte sant. Alltså det kommer en bull. Alltså det här är inte... Fan! Men är det just... Alltså det roliga är fan att... allting är osynligt för mig, jag ser inte ett skit. Ja men är du helt... Jävla seriös, eller? Allting ser jätte-CP ut för mig. Förutom jag, för jag är jävligt snygg, men... Ja men är du seriös? Alltså jag bara skjuter typ i tomma intet och ser att jag träffar någonting. Det är så jag vet att jag har skördat honom. Nej. Fan är de ens? Jag ser inte våra fiender. Sätt stäng av spelet eller någonting. Eller kom tillbaka till mig. Kom hit till mig. Hallå. Ja. Kom till mig. Och gå igenom den här lilla portalen, dörren, whatever the fuck, och se om det händer där borta med. Den här. Ja, typ ladda om det. Ack, sicka på mig. Eller vänta lite. Waiting. Vi testar om någonting kommer fram här borta. Hallå, mongon, kom ut. Mongon! Finns det Rax här typ? Såg du Rax då? Nej. Det var skumt. Jag lovar det har någonting att göra för att jag bytte grafikinställningen. Men när gjorde du det? Innan. Typ när jag var AFK. I luften. Connection lost. Stod connection lost.
Who needs a medical license? Kommer jag till, nu kommer jag inte in heller längre. Åh, cool! Fan, Frapp slutade spela in. Frapp slutade spela in. Tills jag spelade in nu då. Ja, spela in. Ja, nu ser jag dem. Oh shit. Jävlar, sluta kasta grejer! Har inte lärt dig något hyfs eller? Jävla mongol. Och jävlar, den här är så min. Hahaha. Okej. Nej, vet du vad vi gör? Vet du vad jag tycker? Att jag ska ha snipern och så får du... Jag tycker att vi borde slåss om det. Okej, om jag vinner så får jag snipern och så får du det vapen. Nej, det är shotgunen vi slåss om här. Om jag vill ha snipern. Okej, vänta lite. Jävlar. Backa bakåt! Okej, jag har backat bakåt, chilla man. Ja, men seriöst. Men vi får köra direkt då. Now. Alltså jag vill inte ha shotgunen egentligen. Hur känns det? Får jag snipa nu då? Nej. Det är shotgunen med slog som. Men jag vill ha en sniper för det är liksom det jag är specialiserad sniper. På. Okej, vi kör. Vi byter. Så. Men du, acceptera min request då. Fan, ta den bara. Hur fan droppar man grejer då? Man högerklickar på skiten och så. Det var den. Ja. Så tar jag den där. Så är jag. Håll med, har du sett Mackes polare ballar ur? Ja. Alltså den är så bra. Fan. Macke! Macke! De tar mig ute, hur var det? Ja, ni kan ta min telefon. Sen tar den snutarna. Sen bara, Macke! Macke, de snodde min mobil! Macke! Macke, den bröt min arm! Macke, spring för livet! Fan vad jag skrattar när jag såg det. Alltså det är det bästa jag har sett i hela mitt liv. Eller den där snubben som säger typ va? Efter vad den där, du vet, någon... Men typ i något snickeri eller någonting. Så säger han, ja men... Jag har haft 22 brud i mitt liv va? Jag har varit raggare i mitt liv va? Jag har cruisat runt va? Alltså jag har backat från Hells Angels va? Har du sett den? Nej, det har jag inte. Inte jag vill se den heller för jag gillar inte raggare. Han är ingen raggare. Tycker du om raggare? Jag dodgar dina jävla stenar som kungarna själv. Ja men fan, nu behöver jag snacka. Du tycker inte om raggare? Alltså du är typ världens största... Jag gillar inte när de förstör sina bilar så jävla mycket som raggare. Nej, inte typ alls. Typ taksänkt PV med spinners och mattsvart. Ja men det är ni ute, det är ni bondar okej? Okay? Men i stan så såg jag typ Pontiac GTOs. Ja men när de har riktigt fina veteranbilar och jänkare, det gillar jag. Men fan inte när de kör omkring med förstörda mattsvarta spinners, taksänkta... Det är inte kul. Ja, men, nej, det är helt fel. Det är helt fel. Du catchar min drift. Jag kommer över till dig. Ska jag skjuta någonting med min sniper? Och skjuter Rax. Nej, inte Rax. Helvete. Nej, jag skjuter en rack på ett skott. Men finns det ingenting här jag kan skjuta då? Är du seriös eller? I det stan? Sa du precis att det inte finns något skjut där? Ja. Slåt så. Ja, nu ringer klockan. Ska vi avsluta innan vi springer in? Vadå? Ja, oj jävlar. Ja. Broken Apple out för den här gången. Håll koll efter nästa avsnitt med ett nytt spel. Ha det gott gubbar. Ha det gött.